Hej, jag heter Fredrik Holtz. Jag jobbar på Green Carrier AB som förvaltningsledare i IT. Jag har gått Dataföreningen kompetensutbildningen för certifierad förvaltningsledare. Jag har haft väldigt god nytta av utbildningen. Jag tycker framför allt att det har varit bra att det har varit fördelat över flera tillfällen, vilket gör att man kan ta hem utbildningens erfarenheter och applicera dem på sin verksamhet. Jag kan varmt rekommendera den här utbildningen. Tack så mycket.